Där är något lamm. Den är bäst. Mm. Den har jättesköna säten. Ja, och den har perfekt. Och den har jättestarka lyser. Vad snabb är ni? Ja, nu börjar det hända. Nu börjar engångsfilen rulla på. Ut och rulla på! Ut och rulla på! Gengasföreningens årsmöte år 2008. Vi har idag den 26 oktober. Solen skiner. Solen skiner över Ekåkra. 8 grader varmt. Och flaggan är hissad. Nej. Aj då. Koppla här inne med. Ved pratar han om. Det är det gengasved detta? Det är gengasved. Vad är det för träslag? Det är arle. Ja. Arle? Arle vi gör det. Hur många år ska det vara torkat? Den är ju lagad då i en jordkällare. Jordkällare är lagad. På ekfat. Nej, det är nog låre. Det kan nog vara något utländskt jädra skitvirke. Så, nu ska vi göra en liten stig. Ja. Upp. Vet du varför du gör sådär eller är det bara något du har hört man ska göra? Det hänger sig ju då, va? Så då ramlar inte ner, utan då blir det lufttum emellan, va? Det hänger sig på kon? Ja, så ja, menar det hänger ju sig på väggarna då. Ja. Då får man... Nu sa Bosse att vi ska mäta hur mycket vi häller i. För det som har gått åt här det är samma. Det är förbrukningen till Nybro tillbaks ju. Ja. Det kan du köra med till Nybro med den. Det har gått åt så mycket. Så med? Ja. Så mycket har det gått åt. En år nu ungefär då. Nej, jag håller inte med. Takläcket behöver vi ha på så vi kan ha stegen på taket med. Ja, Kinjus. Har vi takläcket? Är det fullt då? Vad gör du nu Fredrik? Är det någon form av hål där bak? Det måste vara lite papper. Ja, jag byter den upp. Ta en mejsel där lite så. Ja. Så. Nej, då ska vi köra igång. Okej. Okay. Ja. Nej. Då. Då stänker vi dammsugarslangen så här. Åh oh, nej, nu kommer det. Så där då förberett för det. Ska vi bara tända. Den trycker vi igång. Så, vi kör igång flexen. Har du slocknat Fredrik? Ja. Men det är inte på i bilen. Jag tror inte på.
hänger inte i källaren. Vi ska inte stå på den sidan om du ryker. Det är en massa folk som bor i källaren. Ja, det har förkört någonstans. Så där var det aldrig när morfar körde. Att det var en fontän, men det sprutar ju så där ur de här inga vattenskotrarna. Men jättedrift, så det är nog i sin ordning. Oj, det gör det med dem. Det var vindtorkarna. Nej, men nu kör jag, nu står det rep. Oj, ja. Ja, välkomna då till Trafikens Värld. Idag är vi ute och kör gengasbil. Det är alltså en genmodifierad gasbil. Och då eldar man bort grytan här som jag ser på tidigare inslag. Förra veckan eldar vi upp den. Nu ska du utspela den lite. Så, lite. Lite grann till nivå. Det är alltså hårt. Nej, det är glaset. Så man drar ut lite och ändrar man inblandningen luft och gengas. Gengas som är kommande på vår sida. Du kan gasa lite så att vi kan komma upp i fyra växeln innan du ska byta. Jag har en växel till. Ja, vi har fyra växlar på den. Fyra växlar på den där. Det är deluxeutrustad. Det har varit fyra. V12 är det ju, vet du. Nej, det är en V18. V18 är det, men en förgasare. Nej, den har vi skruvat där. Utan förgasare. Nu är det snart stopp här, eller? Det är fyra ventiler med... Nästa testförare är Emma Bäck. Men först måste Fredrik alltså dra ur den lite för att jag körde så mossigt. Kom på min. Tändsticka är viktigt att ha i munnen där också. Hur känns det nu, Emma? Ja, jag har strykt från starten, det är lugnt. Ja. Jag lossnar inte. Den där modellen, ja. Ja, det är ett vitt för du visste dig. Ett vitt? Ja, det är det här man första som har fått övningsköra. Känns det, Emma? Ja, det känns bra det här. Ja, är ju... du har kört förr, va? Ja. Det har man gjort. 56 kilometer. Ja, ja du. Ja, du åkte ju den här bilen senast när du gifte dig, ja. Ja, precis. Så den fick vi köra. Den var lite varmt, så fick vi åka upp och ner den. Ja. Det var denna rundan, vägarundan vi kallar den, ja, som ni körde då. Precis, vi vände lite tidigare för vi ville inte gå så långt från backen för den stannade så vi kunde rulla ner den. Ja just det, det blir som en ravin här lite då. Ja. Men då fick inte du köra eller? Körde ni varannan? Jag drack champagne istället. Du drack champagne, ja. Då var det inte lämpligt, vet du, att köra. Det var du som var förare då, Fredrik. Ja, det var jag som var förare. Jag hade inte den här fina mössan på mig då tyvärr. Nej. Oj. Nu går det väldigt fort. Nu går det väldigt fort. Det kommer att tappa 47 km i timmen. Men det är inte